Hallå? Hej. Så, min mick fan kan sig idag. Jag hörde, du då. Sitter du i andra rummet eller? Nej. Du har bara borra hål i väggen, du ligger i sängen. Ja. Okej. Ah, hallå! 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 Va? Jag är för långt bort, vad säger du? Va? Jag mår inte bra idag. Jag hör det. Hur är det? Jag lägger till. Trodde jag höll på att fucking frysa igen. Så, de är döda. Sniper, åh! Oh. Oh, akta bilen! Vilken bil? Ja, oh, den bilen. Sa ju det, akta bilen! What the fuck? Jävlar, vad fucking... Tåkigt rykt där. Nej! Vi förlorar jättemycket nu. Vilken jävla tåkigt... Åh oh, nej, åh oh, nej. Ah! You get what you deserve, boy! Ah! Ramma! Ah! Yay! Åh oh, jävlar var du flög! What the fuck, dog du eller? Ja! Hur fan då? Jag blev slammad in i väggen! Så jävla nice! I don't need healing. The healing needs me. Ja, självklart. Aha, hon tar HP från fienden. Intressant. Kan någon säga något negativt om den här jäveln då? Jag hostar. Jag nyser så mycket så jag fan får ont i min mage. Det är inte bra. Åh helvete, mina bröst. Ja, har du bröst? Jag hoppar till för länge, det brukar jag också göra. För då blir jag one hit och det huvudet av den andra weirdo. Men ibland så är jag jävligt mycket on fire med henne. Men det är inte ofta. Vet du, jag ska ge så lite sens nu också. På just henne. Jag måste ha hög sens, vet du det? Nej, jag gillar hellre låg, för då har jag chans att sikta. Okej, okay, jag står här. Nej, var ska jag stå? Vet inte. Okej, okay, det här väl blir lite bra, va? Ja, först... Jag gärna förstör alla jävla väggar. Nej, det där. Så 420, det ska man ha. Så nu. 420 cent. Esketigt. Jag har inte ens träffat en enda skott än. Men det har ju bara skjutare. Ja, vi är dödas. Vi är dödas. När vi lever. Ja, du bara skjuter det. Det är lugnt. Det ska inte säga bara. Ah! Kolla på här. Såg du mig? Nej. Ser du mig? Jag är på väg. Du uppercutter mig till flickan ljudet i månen. Du är redan på månen. Exakt. Fucking hell. Det här får kolla ut. Vad kör vi? Det är det jag säger! Jag sa innan vi startar spelet! Det måste bli bättre på Widowmaker. Jag kan inte! Jag måste först lära mig att sikta! Då borde vi bara spela som fucking Kree. Ja, det gör jag, då kan jag.
Men vad fan är problemet med fucking Widowmaker? Är det för hon säger? Nej, det är sniper. Jag kan aldrig skjuta folk med sniper. I vilket spel som helst. Jag kan inte skjuta dem med sniper. Speciellt inte headshot. Och speciellt inte i bröstet. Det hamnar bara i tån. Bina Natsia! Jag ser mig fucking ensam healer just nu. Äntligen ett headshot, men han var ändå låg, så jag känner mig stolt. Du tar min kill! Men jag bryr mig inte! Så länge jag dödar en så är jag glad. Det är en sniper där borta. Hon är död! Nej. Jo, jag sköt henne i fucking nylle. Kom hit jävla. Bina Natsia! Bina fucking Natsia, det jävla. Åh, hon är död! Bina! Du tar min kill! Hon är död! Död! Nu jävlar, sluta ta min kill! Hon är död igen nu!